kul. Nu vann jag här på Sverigelotten. Och det är ju kul. Men det bästa är att Sverigelotten, som enda skraplott, ger varenda krona av överskottet så att barn och ungdomar får en meningsfull fritid. Tack på det. Tänk om du vinner 25 miljoner. Köp Sverigelotten. Hela överskottet går till svenskt föreningsliv.